Kristin Kaspersen flyttar, nu berättar hon, nya äventyr. Kristin Kaspersen har länge bott i en lägenhet i centrala Stockholm. Men nu kan vi mötas av ett plötsligt besked, att hon ska flytta inom några veckor. Kristin Kaspersen om Taruk Taylor, klock. Ladda ner Hents nya app här, nöje och nyheter utan betalväggar. Poddaren och programledaren Kristin Kaspersen, 53, har i flera år bott i en lägenhet på Östermalm i centrala Stockholm tillsammans med sonen Leon Fahlén, 19, och hunden Minno. Mamma hade sitt boende för att alla skulle vara där. Dörren stod alltid öppen för de som ville hälsa på. Lite samma det för mig. Jag har kodlås för att vänner ska kunna komma och hänga, barnens kompisar och vänners barn. Det är hela tiden ett flöde av människor. Jag älskar det och är så tacksam över den gåvan vi fick av mamma, sade Kaspersen om lägenheten till tidningen Leva och Bo år 2019. Men nu kan vi mötas av ett plötsligt besked, nämligen att poddaren ska flytta. Det är i ett inlägg på Instagram som Kristin berättar den glädjande nyheten. Annons, med höga elpriser är det extra viktigt att du har rätt helavtal och inte betalar för mycket. Jämför alla Sveriges elbolag helt gratis och byt enkelt på några minuter hos elskling.se, extern länk. Kristin Kaspersen flyttar, berättar om plötsliga beslutet. Nu väntar jobb och flytt. Tillbaka efter en magisk semester hos vänner. Att få se hur de har det i sin vardag och uppleva deras äventyr de hittar på under lediga dagar har varit fantastiskt roligt att få uppleva. Tusen tack familjen Zickerman för en oförglömlig resa, skriver Kristin på Instagram. Kristin har nyligen varit på en lyxig semester i Dubai med sonen Leo och äldsta sonen Filip Lamprecht. På sociala medier har vi fått tagit del av vackra bilder och lyxiga middagar som familjen har njutit av. Nu är jag hemma och redo för jobb och nya äventyr på hemmaplan. Om ett par veckor flyttar jag. Det var inte enligt plan men en fin lägenhet dök upp som passar oss bättre. Men Kerstin lämnar jag inte. Jag flyttar 4 minuters promenad bort. Nu väntar något nytt. Följarna jublar, efter Kristin Kaspersens besked. Nu åter på hemmaplan väntar nya äventyr för Kristin Kaspersen, men bara 4 minuter bort. Det verkar också vara en oplanerad flytt eftersom hon skriver att det inte var enligt plan. Flera följare har även gratulerat programledaren och önskar henne all lycka till med nya lägenheten. Tur med en mer passande lägenhet och att du fortfarande kommer att bo väldigt nära din fina vän Kerstin, skriver en följare. Din flytt kommer bli magiskt bra. Så spännande, skriver en annan. Ska du flytta igen? Frågetecken inte till mindre väl. Flyttar ofta, skriver en följare som verkar tycka att Kristin flyttar ofta. Så trevligt, lycka till, skriver en följare som önskar all lycka till. Vilka fina nyheter, stort grattis till nya lägenheten Kristin.